veckans brott. Sannolikt så har den som knuffat suttit på bänken här, rusat fram och knuffat honom när tåget kommer, som vi ser nu, med full fart in. 2 timmar efter knuffen så går ett larm om att den har blivit knivskuren i en lägenhet. 2 mord på samma dag. Polisen om hur de löste det gåtfulla dubbelmordet i Högdalen. Är det en seriemördare som härjar på norra Öland? Så pratar alla om hur det här hänger ihop. Och att det går en mördare lös. Folk fruktar ju för sitt liv. Och så berättar Leif historien om en av landets mest legendomspunna mordligor. Ett i stort sett katastrofalt utsatt mordutredande arbete på den svenska landsbygden på 30-talet. Och hjärtligt välkomna till veckans brott. Hur har veckan varit? Jo, den har varit bra. Fast igår så råkade jag i grubblerier med anledning av att påven har avgått. Ja. Det är ju 521 år sedan det hände förra gången. Och man undrar då naturligtvis, alla sådana där sällsynta händelser bekymrar mig. Och... Du funderar på om det ligger ett brott bakom alltså? Nej, det tror jag faktiskt inte. Men kan det vara så att man har kommit till insikt om att... att åldern kanske har en viss samband med förmågan. Ja. Till exempel att leda då i en religiös mening 1 miljard av jordens befolkning. Han har kommit till någon sorts insikt, menar du? Ja, det kan ju vara. Det är den positiva förklaringen. Den andra är naturligtvis ändå att han skulle vara inblandad i något. Ja. Mm. Det tror jag mindre på faktiskt. Jag föredrar att tro att han har kommit till insikt om att... så. Vet du, jag har faktiskt grubblat på en annan sak. Mm, mm. Du som sticker ut hakan så ofta, får du ta emot mycket näthat? Ja, jag brukar inte leta efter sånt. Va? Men jag har fått många hot genom åren. Då har jag fått. Jaså? Ja, även blivit slagen på käften vid, jag tror det är 3 eller 4 tillfällen då det inte har berott på mig själv utan bara så att säga betingat av min yrkesverksamhet. Mm. Det är ju alltså... olaga hot och sånt där, det får komma att explodera när folk får telefoner. Mm. Det är ju det vanliga hotet att de ringer och väser. Och nu har de fått datorer då som de kan dölja sig bakom och då blir det nästa sån där explosion. Man kan ändå säga då att professorn har kommit ganska lindrigt undan om man jämför med 21-åriga Julia som Uppdrag granskning berättade om förra veckan. Hon polisanmälde de hot hon fick efter att hon gjort ett inlägg på en Facebook-sida. Människor vill slå och kränka Julia, spotta henne i ansiktet och de uppmanar henne att ta livet av sig. Hon ska våldtas, stenas, hängas och dränkas. Av alla de här så kanske det finns en som menar allvar. Det vet man inte. Och det är väl det som är läskigt. Vem av de här är på allvar? Är det någon? Det finns kanske någon. Så det är väl det som är lite jobbigt. Utredningen lades ner redan dagen efter anmälan. Vi kan inte se att polisen gjort en enda åtgärd förutom att ta emot anmälan och lägga ner. Inget förhör, inga telefonsamtal, ingenting. Polisen har inte ens informerat Julia om sitt beslut. Det visar sig att polisen enbart tittat på ett eventuellt förtal mot Julia. Och eftersom förtal normalt inte faller under så kallat allmänt åtal och därför inte utreds av polis och åklagare så inleds inte ens en förundersökning. Men polisen medger nu att de borde ha reagerat på hoten direkt. Olaga hot ska nämligen polisen utreda. Redan i anmälan så finns det ju en omnämnt då en kommentar som lyder så här: nu tänker jag våldta dig och be henne som Maurits trycka en tröja med mitt ansikte på. Ja, och det är precis exakt som du säger där. Det finns en antydan om här någon form av hot
Hon skriver också i sin anmälan att hon kände sig lite rädd, vilket ytterligare ett rekvisit för just det brottet. Så det är alldeles riktigt. Det är väl det som jag känner spontant, att ta beslut om att inte inleda förundersökning mot förtalet. Ja, det är en sak, för det har ju sin prövning. Det man däremot skulle kanske ha gjort i det här fallet, kika, fanns det några andra brott i det här, och därav grotta närmare. Och det tycker jag också är alldeles rätt. Så att där ska, har vi gjort fel och göra om och göra rätt. Det är väl så man ska tolka det. Ja, polisen har nu inlett en förundersökning om olaga hot mot Julia. Men när man fick ta emot anmälan så la man alltså ner den dagen efter utan att berätta det för henne ens. Vad säger du om det här? Nästan alla brott läggs ner. Ja. Det är den absolut vanligaste åtgärden som polisen vidtar. I det här fallet så är det väl så att av de där 2800 mindre trevliga mejlen som hon har fått, så är det åtminstone några hundra som är olaga hot. Mm. Och de ska naturligtvis utredas då. Och det här är ju inga sådana där nätprofessorer direkt, va, så att, som är svåra att spåra, utan det är ju vanliga små nissar som sitter där hemma och hackar på sin dator. Så de skriver till och med under sina egna namn. Ja, det är jätteenkelt att hitta dem. Men problemet är ju då att då måste man jobba. För att sätta dit de där kanske 200 som har hotat henne, så får man kanske ägna 3 dagar åt att spåra upp dem och sen hålla förhör med ett urval av de värsta. Och då går det ju en hel vecka utav tid som man då kanske anser att man behöver till annat. Mm-hmm. Ja, innebandy och fysiskt, jag vet inte. Det, ja, men ingen... allvarligt, Leif. Nej, jag är allvarligt. Du återkommer till det där ofta. Är det ändå inte så att det är rätt svårt att utreda? Nej, det vill jag nog inte påstå att det är särskilt svårt. Jag vill påstå att det är enkelt på gränsen till självspelande, va? Men det är inte där skon klämmer. Skon klämmer, den klämmer på ett annat ställe. Man skiter i det, va? Man bryr sig inte om det. Va? Och detta är mycket sorgsamt. Va? Mm. Något helt annat nu, Leif. Mm. Nämligen något så ovanligt som ett cold case som polisen lyckades lösa. Det tog i och för sig sin tid. Det var vintern 2007. Polisen stod inför 2 mystiska mord i Högdalen. Hur hängde de här ihop och vem var mördaren? Brottet inträffade ju den 2 november 2007, och det är en fredag eftermiddag då. Så larmas polisen till den här tunnelbanestationen, som då är Högdalens tunnelbanestation, av att någon hade då ramlat, jag tror till och med man sa framför tåget, men det visade sig så var det inte riktigt. Malik, så har den som knuffas suttit på bänken här och rusat fram och knuffat honom när tåget kommer, som vi ser nu, med full fart in. De tåg, tunnelbanetåg som fanns 2007, var det öppningar mellan vagnarna. Så att han kom en bit in så här. Och det gjorde att han fick en whiplash-skada gånger 100. Rotationen på underkroppen blev våldsam. Och det sägs att huvudet väger en femtedel av kroppsvikten. Det stod still, så att han vred egentligen nacken av sig, kan man säga, omedelbart. Vid den tiden, alltså 2007, så hade man fått bygga ut det här med kameror på olika perronger. Och hit hade man inte hunnit. Så att det fanns ingen film överhuvudtaget. Av de vittnesuppgifter som gick att få fram, plockade vi fram 4-5 vittnesmål som bör ha sett den här tydligast. 30-årsåldern. Invandrare, kille, lite spensligt byggd, grå jacka med huva. Det är i princip det vi får. Efter att Mohammed har blivit knuffad framför tåget så går gärningsmannen, eller springer, i perrongens riktning norrut. Och man ser också hur gärningsmannen hoppar ner på spåret och hoppar över ett stängsel som ligger på vänster sida av spår av rälsen. 2 timmar efter knuffen så går ett larm om att den har blivit knivskuren i en lägenhet på Sjöbokarnsvägen. Då åker polis dit och finner
offer nummer två. SOS är två inträffat. Jag behöver en snabbt ambulans. Vi är panik så. Jag kommer hem så han är skadad. Ja. Är han vaken och kom? Nej, han är inte vaken. Han är död. Kan du gå fram till den här mannen? Vad heter han? En knivdödad person har hittat i den här fastigheten som ligger bakom 400 meter ifrån Högdalens tunnelbanestation. Så ligger det en person som har fått ett oerhört djupt knivhugg i hjärttrakten. Och det fanns intorkat blod runt kroppen som tyder på att mordet har skett kanske 2 timmar innan. Polisen kommer in i porten och tar hissen upp, så ser man att någon har skrivit texten stab i tusch på hissväggen. Man kan ju ana att det kan vara gärningsmannen som har gjort det. Så ser de offret ligga på golvet, men han har inte kniven kvar i kroppen och den har han förmodligen dragit ur själv. Och innan han förlorar medvetandet så har han dragit ur kniven och slängt den framför sig på bordet. Och det är en kniv som finns i lägenheten som är ungefär 40 cm lång. Som då gärningsmannen tar ur ett vitrinskåp, får vi veta sen, i utredningen 2011. Offret är att han sitter vid sina sista sekunder i sitt liv vid en dator med hörlurar. Han var ju faktiskt ganska lätt bytt att överraska också. Så att man kan, vi kunde se att så här kom knivhugget från den sidan och rakt in. Och han hann överhuvudtaget inte försöka att kunna värja sig på något sätt. Då. Och då blev det så att säga bara 6 stycken bor i lägenheten, en är död, det är 5 stycken kvar. Personen som bodde i lägenheten blev gripna under en 4-5 dagar som direkt eller indirekt var inblandad i det här mordet. Och det skedde då en utredning intensivt förstås under de här dagarna för att kunna klara ut deras roll i det här. Och då visade det sig att även den här personen som sedan döms för de här 2 dubbelmorden, han blev också gripen och satt faktiskt anhållen i några dagar, men utan att man kunde få ett genombrott. 2007 tror jag att man inte kom längre. Och sen har ju polisdistrikten en press på sig att avsluta ärenden. Därför att brottsligheten upphör ju inte för att det kommer in ett mord. Ja, Leif. Det första mordet sker alltså vid tunnelbanan 2:20. Och sen det andra mordet i lägenheten, det är bara några 100 meter därifrån, någon timme senare. Ja, just det. Någon gång vid 3, före 3. Han går, enligt vad han själv säger, så går han ju direkt från tunnelbanan hem till den här bostaden där han bor tillsammans med 5 andra. Mm. Som den dagen avser att vräka honom för att de tycker han är så jobbig. Och då är det en av dem som sitter där och då hugger han ihjäl honom. Varför kopplar inte polisen ihop det här 2007? Ja, det är inte så alldeles givet att man ska göra det. Va? För att det är olika modus operandi och det är 2 olika utredningar. Och för det där lägenhetsmordet blir han ju misstänkt ganska omgående. Va? Och där sitter han ju. Va? Men sen är det högst oklart. Man hittar ingen koppling till det första offret. Det hittar man först senare. Mm. Så, och det visar sig då. Den består i att offer nummer 1 är en person som jobbar på den muslimska församlingen som vaktmästare. Och han har vid något tillfälle så har han då nekat gärningsmannen tillträde till en gudstjänst för att han har kommit för sent. Han är djupt religiös, han känner sig mycket kränkt. Offer nummer 2 är en som han delar bostad med. Och där är man allmänt i luven på varandra. Det är de andra 5 mot den här då, gärningsmannen. Och den kopplingen missar man. Men sen när man tar om ärendet 4 år senare då... Då hittar man ju den här kopplingen. Mm. Ja, för då som sagt, då har polisen koll på kopplingen. Nu är det 2011, men då behöver man ett erkännande för att lösa det här dubbelmordet.
när jag började titta på det här så dels så finns det ju kanske ingen anledning att utreda det här som ett cold case eller som ett kallt fall och göra precis samma strategi som man gjorde när det här var ett färskmord. Så jag sökte ju ett annan infallsvinkel på den utredning som sker nu 2011. Alltså det var så uppenbart att det borde inte vara två olika mördare. Utan vi trodde nog rätt så snart att det handlade om en person. När vi lägger ihop den här bilden då, så framkommer det ju att det är en person bland de här sex som egentligen alla hade problem med. Han hade inte skött sig. Han hade liksom stört dem på nätterna för han hade suttit uppe. Och så hade han inte betalt hyran. Så att han hade gjort sig obekväm. Så att då hade man bestämt sig för att han skulle avhysas från lägenheten. Och han visste att den 2 november när de här morden sker, så skulle han flytta ut sina tillhörigheter. Då kom vi till den punkten att nu måste vi höra vad han har att säga om det här. Då startar ju då efterforskning. Var finns han idag? Han satt på någon flyktingförläggning i norra Sverige. Och där satt han och väntade på att bli utvisad. Men vi hävde i alla fall utvisningsbeslutet och såg till att han greps. Han fick nog prata på de första tre förhören hyfsat oemotsagd. Han berättade inte om han erkände eller förnekade, så jag formulerade om mina frågor 3-4 gånger och fick inget svar av honom. Och då tänkte jag till slut att jag tar fram ett kort på en av killarna som hade blivit mördade och frågade på ett enklare sätt, ett mindre juridiskt sätt, om han hade dödat eller inte dödat Midat, som det gällde i det här fallet. Och då sa han att han hade det. Sen hade vi för avsikt att göra en rekonstruktion vid tunnelbanan. Men vid det tillfället så höll det på att gå riktigt illa för oss. Den misstänkte lyckades kränga sig ur handfängsel. Det har jag verkligen inte känts kul. Om vi har en dubbelmördare som flyr från ur våra händer. Och särskilt inte som att det var jag som satt fast i andra handbojen. Jag kan ju bara se att det är hans erkännande som gjorde att det rullade på i rätt riktning. För hade han fortsatt att förneka vad han hade gjort, så hade ju inte det här gått i mål den här gången heller. Ja, varför erkände han morden 4 år senare? Ja, han är djupt troende muslim. Det plågar honom naturligtvis. Och det som plågar honom mest är nog den här historien hemma i bostaden där. Mer än det andra tror jag, när han har blivit nekad tillträde till en gudstjänst. Det är samvetskval alltså? Ja, det tror jag. Ganska. Vad är det som händer med honom då under de här 4 åren? Ja, det där, han kan inte släppa det. Det växer i huvudet på honom och blir mer och mer betydelsefullt. Och så. Nu står han inför en utvisning då i landet och så dyker polisen upp. Och just i det läget så tror jag att han är, och det är optimalt så att säga, att höra honom då. Mm. Det ter sig ju inte som ett alldeles fruktansvärt alternativ. Han försöker fly här under vallningen. Hur vanligt är det? Nej, det är inte särskilt vanligt. Det är klara undantag. Och speciellt att man krånglar sig över handbojan. Det skulle se snyggt ut. Nej, Hans Strindlund som var utredare och hade den andra handbojan kvar på sig. Honom känner jag och han är ju snäll och hygglig kvar, så han ville väl inte dra åt den tillräckligt hårt. Så han fick ju ut näven ur den då. Ja. Men han greps ju ganska omgående, så det var inte hela värld. Men att söka upp gamla misstänkta, förhöra dem igen. Ja, borde man göra det oftare i cold case? Ja, det tror jag på. Va? Speciellt om man då med hjälp av ny teknik har fått fram ny bevisning. Eller att om det är, ofta så vet ju någon annan mer än dem hur det här ligger till. Mm. Om
någon sådana har hört av sig, va? Då finns det alla anledningar att göra det. Och det finns en sån här gammal polisiär trosats. Man säger så här att han finns i utredningen, va? Och det är jag villig att skriva under på. Det finns de väldigt ofta. Det innebär inte att man inte gör misstag. Jag brukar säga så här, i ett spaningsmord på varje som är frihetsberövad eller utsatt för mera tunga tvångsmedel. Det går två sådana på gärningsmannen ungefär i genomsnitt. Vad är man säger? För att göra omelett måste man knäcka ägg. Va? Mm. Men man ligger sanningen nära. Va? Det är inte alls fel att göra ett omtag i den meningen. Men borde de inte i det här fallet ha sett den här kopplingen redan 2007? Ja, jag vet inte om det är sådär alldeles självklart. Alltså, det är olikheter i modus operandi. Lägenhetsärendet är i någon mening tacksamt, va? Det är ju inte alldeles uteslutet att det inte har att göra med den där knuffen i tunnelbanan. För det kan ju vara så mycket, va? Där knuffas ju folk dagligen nu med varierande resultat. Och i det här fallet så dog han, va? Och nu är det så det börjar. Vad brukar då vara avgörande när polisen lyckas lösa cold case? Ja, om man ska rangordna det då. Det första är att man får in tips, va? Nya uppgifter helt enkelt som man inte kände till tidigare. Det andra är att man gör omtagning på den tekniska bevisningen med hjälp av ny teknik, och så hittar man något som man saknade första gången. Och det tredje, vilket är väldigt sällsynt faktiskt, det är att gärningsmannen erkänner. Mm. Vilket är, ja, det sista är sällsynt. Men... Ja, och det vanligaste är ju tips då, ja. Att någon annan har berättat något då. Hur många cold case har man lyckats lösa? Ja, idag så av de där cirka 100 som vi har aktuella utredningsinpunkt, för vi anser att de är arbetsbara, så har man i dagsläget klarat av ett 10-tal. Och det pågår aktivt arbete med ytterligare 10-tal. Så att i slutändan kanske man klarar upp en 20-30. Det är inte så illa. Många av dem är väldigt gamla. Mm. Överst på önskelistan står naturligtvis mordet på statsminister Olof Palme, men det ska vi återkomma till. Det får vi göra om ett par veckor. Ja. Mm. Fredagen den 14 december förra året så brann ett garage ner i Löttorp på norra Öland. När polisen kommer dit så hittar man två döda personer, en kvinna och en man. Och det här är inte första gången det brinner i grannskapet. Sex personer har hittats mördade eller oförklarligt innebrända. Det låter som en skräckfilm, men det här händer på riktigt. Personer omkom i en häftig brand i ett garage på en fastighet på norra Öland. Det är misstänkt ett mord, sa han. Polisen befinner sig i en svår situation. I nuläget finns det varken någon misstänkt gärningsman eller ett klarlagt. Vi det. Vi både låser och sätter såna här säkerhetskedjor på dörrarna nu för tiden. Det har vi ju gjort för. En som alla känner sedan igår sitter anhållen misstänkt för att ha mördat ett par i 60-årsåldern. Vi fick höra att det var dubbelmord också, då var det ju ändå värre. Den här trakten har ett flertal dödsbränder ägt rum de senaste åren. Löttorp är en liten by på norra Öland. Alla pratar, man pratar på ICA. Och då börjar man prata om vem man tror att det är. Framförallt nu när den tredje banden hände. Som jag uppfattar så pratar alla om hur det här hänger ihop och att det går en mördare lös. Folk fruktar ju för sitt liv. Fredagen den 14 december förra året alltså, så fick jag reda på genom en av våra tekniker att det var en brand som pågick uppe på norra Öland i Vedborn. Man har ingen öppen eld i det läget, utan det ryker från det här uthusets norra del. Och jag förstår så tillförs den här branden ytterligare syre. Och branden tar fart igen och får ett våldsamt förlopp. Under den undersökning som gjordes med tekniker och rättsläkare så kunde man konstatera att inne i det här lite större verkstadsutrymmet så fanns det rester av två stycken kroppar plus resten av en hund. Och även att de hade utsatts för ett dödligt våld. Det första jag tänkte var att har vi att göra med ett brott så kan det bli bekymmer att hitta bevis.
Och ett par, tre dagar senare så kom väl resultatet på obduktionen, och då visade det sig att den ena mannen hade slagits ihjäl, troligtvis med en hammare, och kvinnan hade skjutits till döds. Och så hade även hunden hade skjutits till döds. Det fanns ju inga spår på platsen, så att polisen öppnade, benämnde det som ett spaningsmord. Och började förhöra folk och uppgav då, precis som nu, att det finns inga direkta ledtrådar. Polisen är naturligtvis klar över att det finns tidigare händelser som man har bland annat i pressen förknippat med det här ärendet eller gjort paralleller med. Och att det finns säkert en del ryktesspridning och antagande. Skulle det bli så att vi av olika anledningar får anledning att titta på andra händelser, tidigare händelser av olika slag, så kommer vi naturligtvis göra det. Men det är utredningen som i så fall leder oss dit. Det finns en oro. Så finns det en direkt rädsla hos folk som känner att de stod nära mördade personer, att de står nära en eventuell gärningsman. De är rädda för sitt eget liv och för sin egen hälsa. Och folk på norra Öland, och kanske hela Öland, är oroliga för att polisen inte ska lösa det. Att det känns fel att man inte får tag på en seriemördare. Alla som pratar kan ju eventuellt provocera en mördare som finns där. Vi är ju medvetna naturligtvis om både folks rädsla. Vi har ju också tagit del av en del rykten som florerar. Vi måste jobba med, så att säga, hårda fakta. Vi vill bedriva en utredning som kan leda fram till åtalfällande dom, och då kan vi inte delge under utredningens gång saker som har ett bevisvärde. Och då kan vi inte avslöja saker som vi och eventuella gärningsmän förväntas vara ensamma om att känna till. Om det skulle hända någonting mer, om det skulle brinna igen, om någon skulle omkomma i en brand på norra Öland, då kommer ju folk flytta. Folk är ju rädda nu. Det känns väldigt långt borta, men för mig så känns det som att folk skulle fly. Vid dubbelmordet i Löttorp nu i december så var det alltså en kvinna och en hund som blev ihjälskjutna av ett hagelgevär. Mannen slogs ihjäl. Jag skulle gissa att det börjar med honom då. Varför då? Det har att göra med... Det är jobbigare att göra det på det viset. Va? Om jag är tvungen att gissa så tror jag att det är i den ordningen. Först konfronterar gärningsmannen. Mannen slår ihjäl honom. Hittar en hagelbössa i närheten och sen så använder han den till att skjuta kvinnan och hunden. Och vad skulle ha föregått detta då? Ja, någonting som jag tror tillhör deras historia. Och den kan vara så enkelt som att vi vanligt folk skakar på huvudet på den, åt den när de hör den. Men gärningsmannen gör det inte, va? Så det räcker för honom. Men att han har någon slags... att han har tillhörighet till orten och att han sannolikt känner sina offer, det är väl en ganska så försiktig gissning. Va? Middagen stod ju på bordet, ja, inne i huset. Just det kan ju då tala för att det finns någonting av frivillighet och samförstånd här. Det är ingen som har överrumplat dem eller brutit sig in, utan det är någon som bara har dykt upp och sen har det här hänt. Va? Tror du att det finns någon starkare koppling då mellan gärningsmannen och offren än att han bara finns på orten? Ja, det måste... Antingen så är det så att det finns i gärningsmannens huvud. Och där, folk kan ju bära på upplevda oförrätter som alla vi andra skakar på huvudet åt. Så. Men det är ju möjligt att det kan finnas något sånt som han då har förstorat upp så att han är villig att svara på det här viset. Så. Leif, polisen har ju hela 8 ouppklarade bränder att utreda på norra Öland. Det här är ju bara en sträcka av 2 mil. 4 av de här tillfällena så har man hittat döda människor. I 2 av tillfällena så handlar det om dubbelmord. Man undrar ju då, är det en seriemördare som härjar på norra Öland? Det är ju den vanligaste repliken i olika polisserier på tv, att de säger att jag tror att vi har en seriemördare här. Det som talar emot är ju statistiken, va? Att seriemördare är så utomordentligt sällsynta. Det
I Sverige så har vi en seriemördare på 700 000 män ungefär. Alltså en person som har mördat fler än tre vid tre olika tillfällen. I det här fallet skulle jag kunna tänka mig att vi har det, ja. Det säger du? Ja, jag får för mig det. Varför då? Ja, det är påfallande hög frekvens av sådana här brott med tanke på det begränsade området och likheterna i modus operandi och sådana där saker. Alltså det brottsliga tillvägagångssättet. Det här är ett intressant fall för att det är inte bara redaktionen och lokalpressen som har slagits av det här, utan det är även en del gamla poliser som har börjat röra på sig. Va? Mm. Så att jag innan här så har jag fått två olika gamla kollegor till mig. Jag har hört om så sagt att har du tänkt på att? Och de har då till och med gått utanför Öland och menar att de i sin minnesbank så har de andra fall ute i landet som också är påtagligt lika de här. Ja, vad är det de menar när de säger sådär till dig? Att det kan då finnas ett samband med samma gärningsman som till och med omfattar fler brott än de här aktuella. Jaha. Ett av dem är problematiskt för där är det en person som sitter dömd sedan länge mot sitt nekande. Mm. Men nu är det så här praktiskt, vet du, att numera så börjar vi föra alla de här fallen i samma datafil, vilket ger oss en helt annan överblick än tidigare. Och just de här står nu högt upp på listan över sånt som ska jämföras med annat liknande och granskas utifrån någon slags helhetsperspektiv. Har då människor som bor här på norra Öland anledning att vara rädda? Ja, vad ska jag svara på det? Nu skrämmer du mig när du är så här tyst. Ja, vad ska jag svara på det? Jag kan säga, alltså så där, va? Det är ju så att sex döda, varav bevisligen fyra mord då. Mm. Under en så pass kort tid som 10 år i så pass begränsat område, det är ju, ger anledning till oro. Va? Är det någon då som slår blint eller har gärningsmannen en koppling till de offren? Ja, det tror jag. Och det är ju värdefullt ur utredningssynpunkt. Ja, det kanske också gör att folk inte behöver vara lika oroliga, ja, eller? Ja, precis. Jag tror gärningsmannen har anknytning till orten, så att säga. Mm. För det brukar de ha. Och sen tror jag att det kan finnas andra motiv också av en historisk karaktär som binder offren till gärningsmannen. Och de kan ibland vara svåra för oss att begripa i och med att det som händer i huvudet på gärningsmannen behöver inte vara sånt som händer i huvudet på vanliga, normala människor. Nu är det ju väldigt många här på norra Öland som faktiskt är rädda. Polisen tror att de vet saker men att de inte vågar prata med polisen. Det tycker jag nog man ska göra. Vem ska man annars prata med? Utan det är väl att prata så mycket som möjligt med polisen och sen får väl polisen helt enkelt förstärka övervakningen här. Det är väl inte svårare än så. Det vore varslöst om jag säger att det här är tillfälligheter och att det kommer att gå över. Det som har hänt hittills talar för att det finns en påtaglig risk för en brottsupprepning. Och med tanke på konsekvenserna, det är ju nästan en död per brand här. Alla de här 8 bränderna tror jag inte hör ihop. Man kanske kan avföra ett par av dem typ, va? Mm. Men jag tror ju det att vi har nog samma gärningsman i en majoritet av dem. Och det räcker för att man ska se allvarligt på det. Mycket allvarligt. Vad är det då för tips som polisen behöver få in? Ja, just det där, vem de tror är inte oviktigt i sammanhanget. Alltså, för det måste ju, de har ju en personerfarenhet från den här orten. Va? De måste ju ha tänkt i vissa banor. Va? Mm. Så allt sånt där, allt mellan himmel och jord. Och så överlämnar man då bedömningen av om det är relevant eller inte. Den får polisen göra. Mm. Men jag tycker inte om det här och jag tycker inte om att vi har andra liknande utanför Öland och så. Och nu vet jag att både Rikskriminalpolisen och gärningsmannaprofilgruppen har tittat på det här. Så att, de är ju där, Rikskrim och jobbar. Ja, just det. Vi får nog, det här är nog ett som vi bör prioritera upp högt. Mm. Och om du som tittar har gjort några iakttagelser eller hört någonting som kan hjälpa till att lösa dubbelmordet i Löttorp, kontakta då polisen i Kalmar eller skicka dina tips till oss till veckansbrott@svt.se. Nu till våra kriminaltekniker i Örebro.
Och där händer det ju en hel del. Jag tror du, Leif, behöver bli uppdaterad. Och även tittarna. Dag ett så hittade man ju blodspår på en toalett på ett företag. Dag två fick man in en anmälan om en försvunnen kvinna vid namn Maria. Dag fem fick man fram hennes samtalslistor från mobilen. Och det visar sig att de sista hon talar med innan hon försvinner är hennes arbetskamrat Torbjörn och en man vid namn Fredrik som hon träffat på en dating-site. Dag sex så hittar man Marias kropp död. Och nu så börjar man förhöra både Torbjörn och Fredrik. Fredrik säger att han varit i Sollentuna där han bor. Men sånt kan man ju faktiskt kontrollera. Då har vi lagt in Fredriks telefonlista i en annan dator. Och sen har vi lagt in koordinaterna för hans bostad. Där har vi honom då, där bor han. Han bor i Sollentuna. I Stockholm. I Stockholm. Mm. Och sen har vi lagt in koordinaterna för Marias arbete som är i Örebro. Så varje gång han använder telefonen så blir det en markering här? Så blir det en markering. Och nu undrar vi om han åkt tåg, så lägger vi på ett skikt med järnväg. Och då kan man ju se att den masterna kopplar ju inte upp emot järnvägen. Nej, det stämmer inte riktigt. Nej. Utan då lägger vi på vägnätet. Och det stämmer betydligt mycket bättre. 18.51 kopplar han upp på den masten. Mm. Medan 20.30 så kopplar han upp på den här masten. Och den är ju väldigt nära då Marias arbetsplats. Ja. Jag tänker att man bör nog titta lite närmare på Fredrik. Vi kan definitivt inte utesluta honom. Fredrik påstod ju från början att han inte hade varit i Örebro. Vad säger han nu? Ja, nu har han ju tvingats med i att han faktiskt har varit här i Örebro. Däremot så menar han att han har inte träffat Maria. Tror ni honom? Vi tror ingenting, utan det vi ska göra nu är att vi ska undersöka hans bil och se om det finns spår efter Maria i bilen. Vad gör du nu? Det gör att jag lyfter bort fibrer och hårstrån och andra spår som kan finnas på sätet här, på en tejp. Det är ganska mycket jobb det här. Det är mycket jobb, ja. Men det måste vi göra när det är ett sånt här grovt brott. Där har vi ett hårstrå också. Långt. Vi går igenom hela bilen. Och här har vi att göra hela dagen. Men bilen är väl ganska smutsig? Kan du verkligen säkra något här? Ja, men det är inte fett i smutsen på det sättet som det är i fingeravtrycket. Många gånger så är det för smutsigt och till och med kanske en fet hinna. Då går inte det att pensla fram fingeravtrycket. Då klär vi in hela bilen i plast mer eller mindre och sen använder lim som vi förångar. Som fastnar i fingeravtrycket. Det är många skrymslen och vrår att leta på och olika goda förutsättningar. Här är väldigt skrovligt så här är det svårare att hitta fingeravtryck och säkra dem. Utan vi kommer att använda en avgjutningsmassa för att se och titta på den sen då, om det finns någonting. Luktar lite tandkräm? Ja, det är faktiskt samma teknik som man använder i tandvården. Ja, så vi börjar titta på Marias hårstrån. Mm. Och där är hårsäcken också. Ja, hårsäcken är generellt ganska viktig eftersom där finns det DNA. Och det här är ett hårstrå som vi hittade i passagerarsätet på bilen vi har undersökt. Och det är också ett blont hårstrå. Mm. Kan det där vara Marias hårstrå också? Ja, det kan det absolut vara. De ser ju väldigt lika ut när man tittar så här och bara gör en enklare jämförelse. Och om hennes hår finns i bilen, kan Fredrik vara gärningsmannen då?
Det kan han vara. Det kan han i och för sig vara oavsett om det finns hår eller inte. Det här påvisar, om det nu är Marias hår, att hon har varit i bilen. Det här kan man använda i förhör nu med Fredrik. Att vi har spår som förefaller komma från Maria. Borde ni inte titta om ni hittar något blod i bilen nu också? Jo, det borde man absolut göra. Det är ju naturligtvis jätteintressant att göra det här läget. Ja, det här är ju en behållare nu då, eller en manik som man kan spraya ut, fördela den här luminolen med. Och den är kopplad till tryckluft så att den ska fördela sig som en dimma över det här stället som vi vill undersöka nu. Och luminol, vad är det för något? Det är en kemikalie som påverkar blod så att blod börjar självlysa. Och det behövs ytterst små mängder blod för att vi ska kunna fotografera det och använda oss av det. Så har man städat en plats eller torkat bort blod så har vi ändå förutsättningar att kunna hitta det. Sådär. Men vi ser ju ingenting inne i bilen, bara i kameran. Det här blå här, det är ljus ifrån blod som luminiserar. Det är så lite blod troligtvis och det lyser så svagt så kameran är mycket duktigare än våra ögon på att fånga det här ljuset. Men det här är onekligen intressant för att varför finns det blod i bagaget på Fredriks bil här? Det måste vi undersöka närmare. Ja, det ser väl lite misstänkt ut. Ja, just när de säger så här att de inte känner något särskilt när de har gjort den där mobilspaningen. Ja. Och upptäcker att han, trots att han förnekar, har rört sig mot Örebro då, och kopplats upp alldeles i närheten av hans arbetsplats. Det är naturligtvis... Det är ju inte sant, va? Det är ju då man känner hur det börjar liksom, nackhåren börjar resa sig. Va? När man avslöjar att någon ljuger helt enkelt. Ja, och att du hittar ett så pass i sammanhanget intressant samband. Ja. Det är ju då som jaktinstinkten vaknar. För där är ju då ett spår kan man säga i ordets egentliga mening. Mm. Som pekar mot den här personen. Men det här blodet man kanske inte ska vara helt säker på. Nej, det kan ju vara djurblod exempelvis. Fredrik kanske är entusiastisk jägare och slänger in ett och annat dött djur i bagage. Om man gick igenom min bil så skulle du ju hitta... Det skulle ju fullkomligt bli självlysande hela bilen. Ja, men det beror inte på att jag har fraktat döda människor i den. Men att jag har legat ett och annat... En annan dött djur där. Mm. Ja, då är en lång resa kvar innan man har löst det där. Det intressanta med ingången till det här ärendet, det är kanske inte att man hittar blod i tandfad, för det är ganska vanligt. Och i regel så ger inte det någonting, utan det intressanta är ju den här tanden som du också hittar. Ja. Och den är ju en klar varningssignal om att det här är inget vanligt blodspår, så att säga. För här finns det någonting betydligt mer graverande. Nu har detektiven börjat fundera igen här, hör jag. Ja, men du, vi får återkomma till det här nästa vecka. Ja, det här är ju roligt att följa just för att det finns ju två typer av poliser. Va? Dels de där som höjer mitt blodtryck genom att skriva av enkla ärenden. Och så finns det de där andra som tar sitt uppdrag på stort allvar och i motsvarande grad sänker mitt blodtryck. Ja, det låter skönt det. Nu är det faktiskt tittarnas tur att ställa frågor till dig. Mm-hmm. Det är dags för att fråga Leif... Ja, är du på hugget? Ja, hugget. Jag ska försöka svara i alla fall. Okej, då åker vi. Ja, vi har fått en fråga här ifrån Karin som berättar att polisen bad att få tillgång till hennes lägenhet för att bedriva narkotikaspaning ifrån lägenheten under en hel vecka. Och nu undrar hon, hur vanligt är det här? Nej, det är inte så vanligt, men... Det indikerar ju lite var hon bor. Det är olika vanligt i olika områden. På polissvenska kallar man det där för en holk. Att man alltså inrättar sig på en fast position i en lägenhet eller en affärslokal. Då. I närheten av det. Lägenhet i regel då, som man spanar på. Mm. Och det ska ju då ha god insyn i den och sådär. Så att det händer. Det händer hundratals gånger per år så att det är långt ifrån unikt. Hon tycker ju poliserna var trevliga, skriver hon. Men är det ändå inte en risk att polisen kommer hem till privatpersoner? Kan inte de faktiskt tjalla? Jo, därför är man ju noga med att kolla, va? Så där talar jag för hennes goda vandel. Okay. Man har ju verkligen inte gått in hos vem som helst. Mm. Utan man har ju varit noga med just den biten. Och det ska man vara. Okej. Okay.
Då har vi en fråga här. Det är Anders som skriver. Hej Leif. Jag undrar om du under din tid hos polisen hade en uniform hängande i garderoben att använda vid högtidliga tillfällen? Nej, nej. Sen jag slutade i lumpen har jag aldrig haft någon uniform. Och redan medan jag låg i lumpen så lyckades jag slippa ifrån den huvuddelen av min tid. Jag var civilanställd inom polisen. Men får man ingenting då? Nej, jag hade ju sådana ID-kort naturligtvis med riksvapnet på allt möjligt. Men det undvek jag också, visar jag. Men några medaljer då? Nej, jag har inte ens fått en kristallvas när jag slutade. Alltså? Vilket de annars brukar plåga folk med. För att det står ju polisen på den, så det är nästan omöjligt att göra så. Hur ska man tolka det då, att du inte fick det? Jag vet inte. Jag kanske inte uttryckte behov av en kristallvas. Jag fick någon klocka när jag hade varit 20 år, minns jag. Men uniform har jag aldrig haft. Jag har aldrig saknat den, och hade jag haft den så hade jag nog undvikit att bära. Du har inte provat någon gång? Aldrig någonsin. Jag köpte en gång när jag var hos polisen i Chicago, så köpte jag. Och det var efter en glad afton, så gick jag in och köpte en fullständig utrustning som jag ibland brukade ha när vi firade midsommar och sådär. Men det var då Chicago-polisen som jag klistrade på en massa häftiga dekaler på. Sen minns jag att mina döttrar när de var små, de var ju väldigt polisinfluerade, så att de lekte då poliser. Och det vanligaste som de grep det var pappa, och då var de iför hans studentmössa, för då var det närmast de hade kunnat hitta. Och i samband med ett våldsamt gripande så lossnade skärmen. Så då förlorade jag även min studentmössa. Men i övrigt har jag inga särskilda erfarenheter som är kopplade till just uniform. Där ser man. Då går vi vidare. Mm. Det här är en fråga ifrån Mackan som är polisstuderande i Umeå. Varför minskar inte brotten när det finns kameraövervakning? Ja, på vissa ställen så gör det ju det faktiskt. Och det är ju en allt vanligare orsak till att man klarar upp brott. Att man har exempelvis näröppet butiker och bensinstationer och sådär, och taxibilar, att de har kameraövervakning. Så att på parkeringsplatser exempelvis så funkar det ganska bra. Men sen är det ju svårt att mäta också. Ja, för att argumentet när man införde många kameror var ju just att det skulle vara brottsförebyggande. Ja, precis. Och det finns det väl ingenting som i alla fall har bevisat? Nej, det? Inte våldsbrott ute på stan. För att dels är det inte så tätt mellan dem. Och de är ofta situationsbetingade. Va? Så det är inte kameran där, eller inte kameran, som gärningsmannen har i huvudet. Nej, för Mackan har en följdfråga här och undrar nämligen, hur tänker då brottslingarna när de vet att det finns övervakningskameror? Ja, då tänker de ju inte. Va? Men om de vet att det är kameror så anpassar de sig till det genom att maskera sig eller att undvika att titta i kameran och sådär. Så att jag tror på det där faktiskt. Problemet ligger inte där. Va? Mm. Det inskränker ju alla vanliga människors integritet. Va? Det är ju haken med det hela. Och det har man ju nu tagit ställning till. Och det man har stannat för är att man ska utöka kameraövervakning och kamerabevakning i framtiden. Ja. Är det bra tycker du? Ja, jag är lite ambivalent, men jag kan ju förstå att vissa miljöer är långt mer utsatta än andra, så där har jag all förståelse för det. Ibland kan jag ju tycka att det är sista där. Sen måste man ju vara noga med att sköta dem där också. Mm. Jag menar, har man en sån där grill va, alldeles under kameran, så får man nog tänka lite på linsen efter någon veckans grillande, så att att den inte blir alldeles igenfett. Ja, det är också ett problem. Mm. Ja, alla frågor, stora som små, är välkomna. Det är bara att skicka dem till professorn. Adressen finns på vår hemsida. Brott och brottslingar kan ibland för evig tid bli förknippade med en speciell ort. Och i kvällens historiska inslag så har vi ett sådant exempel. För det ska nämligen handla om Salaligan. Ja, ni ska vara välkomna till den lantliga friden här. Jag sitter i mitt bibliotek här nere i Sörmland, och det är en fantastisk dag ute och, som vi för övrigt har ägnat huvuddelen åt till att utreda kostölder. Men nu tänkte vi prata om något helt annat, nämligen ett av Sveriges mest uppmärksammade brottsfall. Det som handlar om Salaligan.
Under en period på 6 år från 1930 till 1936 så kommer Salaligan att mörda totalt 5 personer. Och polisen har inte lyckats få någon ordning på det där. Man ser inte ens några särskilda samband mellan de här morden. Det är ett dubbelmord och så 3 singelmord. I samtliga fall så är det rån. Det betingas av ekonomiska motiv. Det börjar i november 1930. En taxichaufför hittas skjuten i Sörboån en bit utanför Sala. Det är Ligans första mord och den här gången tar man inga pengar. Man nöjer sig med att ta livet av chauffören. Men 3 år senare slår man till mot en schaktmästare i Kjölfors. De skjuter honom och hans hushållerska och kommer undan med 10 000 kronor ur kassaskåpet innan de bränner ner huset och ger sig av därifrån. Huvudman i Salaligan är en person som heter Sigvard Nilsson. Han är född 1908 i Sala. Hans pappa har herrekiperingen i Sala så han är lite sådär halvfin. Han bor hemma hos föräldrarna. Han får aldrig någon riktig ordning på sitt liv. Det är en mycket udda person. Och lyckas vare sig med studier eller skaffa sig något jobb. Men han är ju långt ifrån obegåvad. Sigvard Nilsson som tar namnet Thuneman. Även om han hela sitt liv kommer att heta Sigvard Nilsson. Det påstås att Thuneman är en omkastning av det engelska ordet manhunter. Alltså Thuneman med TH. Han har ett mycket starkt intresse för det okulta. Det där med att ha kontakt med den andra sidan och sånt där. Så att han håller på att skaffa sig en massa olika saker som någon stor kristallkula. Så bildar han då naturligtvis ett hemligt sällskap som döps till den magiska cirkeln. Och så får han ett antal proselyter, totalt 4 stycken. Och de är också medlemmar av Salaligan. Det är lite enklare folk. Men det är alltså Thunemans lärjungar. Thuneman har hela tiden storstilade planer. Han ska spränga posten i Stockholm och ge sig på Riksbanken och råna banker och sådär. Det blir inte så mycket av de stora planerna, men rånmorden fortsätter. Och det fjärde mordet blir det mest chockerande. Man rånar en äldre kvinna i Västerfärnebo genom att först släppa in gas i hennes stuga när hon sover. Sen slår man ihjäl henne och tar hennes plånbok som visar sig innehålla några mynt. Innan man åker därifrån tänder man eld på huset som brinner ner till grunden. Polisen står frågande och det kommer att dröja 2 år innan man förstår vad som ligger bakom. Det klaras upp i samband med det sista brottet, för där har man nämligen, då ska man råna ett bankbud som praktiskt nog färdas på cykel. Och med hela avlöningen till ett bruk där. Och i kontanter i en vanlig väska. Och han kommer att bli skjuten, men i samband med det och planeringen så har man förhört sig på byn om folk är villiga att delta i det där, så att när det väl händer så dyker folk upp hos polisen och tipsar om vilka det är. Och det är så hela historien rullas upp. Det ger en ganska bra bild av ett i stort sett katastrofalt uselt mordutredande arbete på den svenska landsbygden på 30-talet. Rättegången som hålls i Sala väcker stort intresse i hela landet. Thunemans övermänniskoideal och intresse för mysticism känns främmande i den lilla bruksorten. Och som förklaring till de 5 morden är det chockerande. Thuneman döms till sluten psykiatrisk vård på obestämd tid och spärras in på Säter. 69 så släpps han ut och sen så lever han en undanskymd tillvaro fram till 1979, då han alltså dör vid 78 års ålder. Han bosatt i Stockholm, lever ensam. Vad händer med de andra 4, hans medbrottslingar, som döms vid samma rättegångar? Ja, det är ju lite enklare folk.
och släpps ut betydligt tidigare än Thurneman faktiskt då. Med tanke på vad de har gjort så blir det lite obegripligt i någon mening, för att det är ju ganska förskräckliga historier där man då har rånmördat folk och gasat ihjäl en gammal tant. För säkerhets skull tänt eld på huset där de bor. Va? Och själva så, i den mån de har några förklaringar, så handlar det just om att man har dragits in i de här mystiska, rituella och kulta sammanhangen. En av de stora händelserna i den svenska kriminalhistorien, Salaligan. Det finns mycket bra skrivet om detta och även filmer som är fullt sevärda och sådär. Så att det rekommenderas. Du säger ändå att det här är en usel polisutredning. Varför lyckas inte polisen koppla ihop de här morden? Ja, det är ju mysteriöst faktiskt, för de är så lika varandra. 4 av 5. Mm. Och i ett ganska begränsat område. Vi lever i Sverige på den tiden när man kanske har 20-30 mord per år. Varav nästan alla klaras upp beroende på att de har skett inom familjen. Mm. Och mängden just i trakterna kring Sala, va? Det är ju faktiskt lite slående, eller drabbande är det. Det måste ha gått mycket rykten och pratats mycket där. Ja, det är klart det gjorde. Va? Och de är så likartade. Det är ju rånmord, enkelt uttryckt. Mm. Och så, när man missar det alltså. Det talar inte till deras fördel. Vi har ju någon föreställning om att polisen var mycket bättre förr. Va? Och alla de där polislegenderna som folk tjatar om, de tillhörde ju då förra generationen eller ännu äldre. Nu har jag då olyckligtvis åkat titta på ärenden som de har haft. Och då framstår väl deras rykte långt högre än vad de själva är, så att säga. Det var inte alltid bättre för oss. Nej, det var det inte. Och jag tror att hade vi kunnat återföra dagens poliser dit, va, mordutredare, så hade nog... De hade nog ganska snabbt fått slag på Salaligan. Mm. Det låter som ett bra slutord. Ja, jag vet inte det. Jag tänkte, men det är så där inom många delar av livet. Alltså, vårt fotbollslandslag som då vann silver 58. Va? Ja. Ja, de skulle idag få stryk av Brommapojkarna. Va? Ja. Då blev de BM2 eller sånt där. Ja, det är faktiskt så att programtiden är slut. Vi måste sätta stopp här. Men jag hinner faktiskt berätta vad som händer nästa vecka. För då ska det handla om mördaren som skjuter fel person. Vi hittade ingenting som pekar på att man ville ta livet av Charles Lemedius. Och vi började kolla runt lite om det fanns andra tänkbara offer. Och så småningom hittade vi en känd kriminell som bodde på samma adress som Charles. Ja, nästa vecka om en ovanligt knepig mordutredning. Ta det nu lugnt till dess, så ses vi då. Hej så länge. Ikväll i tvåan är det premiär för en omtalad serie, älskad av vissa, hatad av andra, Girls, med tillhörande eftersnack 22.30 i tvåan. Strax Bully i Dox. Vem av de här är på allvar? Är det någon? Det finns kanske någon. Så det är väl det som är lite jobbigt. Utredningen lades ner redan dagen efter anmälan. Vi kan inte se att polisen gjort en enda åtgärd förutom att ta emot anmälan och lägga ner. Inget förhör, inga telefonsamtal, ingenting. Polisen har inte ens informerat Julia om sitt beslut. Det visar sig att polisen enbart tittat på ett eventuellt förtal mot Julia. Och eftersom förtal normalt inte faller under så kallat allmänt åtal och därför inte utreds av polis och åklagare, så inleds inte ens en förundersökning. Men polisen medger nu att de borde ha reagerat på hoten direkt. Olaga hot ska nämligen polisen utreda. Redan i anmälan så finns det en omnämnt då, en kommentar som lyder så här: nu tänker jag våldta dig och be henne som Maurits trycka en tröja med mitt ansikte på.
Ja, och det är precis. Hej och hjärtligt välkomna till veckans brott. Hur har veckan varit? Jo, den har varit bra. Fast jag, igår så råkade jag i grubbleri med anledning om att påven har avgått. Ja. Det är ju 521 år sedan det hände förra gången. Och man undrar då naturligtvis, alla sådana där sällsynta händelser bekymrar mig. Du funderar på om det ligger ett brott bakom alltså? Nej, det tror jag faktiskt inte. Men kan det vara så att man har kommit till insikt om att, åldern kanske har en viss samband med förmågan? Ja. Till exempel att leda då i en religiös mening en miljard av jordens befolkning. Han har kommit till någon sorts insikt, menar du? Ja, det kan ju vara. Det är den positiva förklaringen. Den andra är naturligtvis din då, att han skulle vara inblandad i något. Ja. Mm. Det tror jag mindre på faktiskt. Jag föredrar att tro att han har kommit till insikt om att... Så. Vet du, jag har faktiskt grubblat på en annan sak. Mm. Du som sticker ut hakan så ofta, får du ta emot mycket näthat? Ja, jag brukar inte leta efter sånt. Va? Men jag har fått många hot genom åren. Då har jag fått. Jaså? Ja, även blivit slagen på käften vid, jag tror det är 3 eller 4 tillfällen då det inte har berott på mig själv utan bara så att säga betingat av min yrkesverksamhet. Mm. Det är ju alltså... Olaga hot och sånt där, det får kommit explodera när folk får telefoner. Mm. Det är ju det vanliga hotet att de ringer och väser. Och nu har de fått datorer då som de kan dölja sig bakom och då blir det nästa sån där explosion. Man kan ändå säga då att professorn har kommit ganska lindrigt undan om man jämför med 21-åriga Julia som Uppdrag granskning berättade om förra veckan. Hon polisanmälde de hot hon fick efter att hon gjort ett inlägg på en Facebook-sida. Människor vill slå och kränka Julia, spotta henne i ansiktet och de uppmanar henne att ta livet av sig. Hon ska våldtas, stenas, hängas och dränkas. Av alla de här så kanske det finns en som menar allvar. Det vet man inte. Och det är väl det som är läskigt. Exakt som du säger där, det finns en antydan om här någon form av hot. Hon skriver också i sin anmälan att hon kände sig lite rädd, vilket ytterligare ett rekvisit för just det brottet. Så det är alldeles riktigt. Det är väl det som jag känner spontant, att ta beslut om att inte inleda förundersökning mot förtalet. Ja, det är en sak, för det har ju sin prövning. Det man däremot skulle kanske ha gjort i det här fallet, kika, fanns det några andra brott i det här och därav grotta närmare. Och det tycker jag också är alldeles rätt. Så att där ska, har vi gjort fel och göra om och göra rätt. Det är väl så man ska tolka det. Ja, polisen har nu inlett en förundersökning om olaga hot mot Julia. Men när man fick ta emot anmälan så la man alltså ner den dagen efter utan att berätta det för henne ens. Vad säger du om det här? Nästan alla brott läggs ner. Ja. Det är den absolut vanligaste åtgärden som polisen vidtar. I det här fallet så är det väl så att av de där 2800 mindre trevliga mejlen som hon har fått så är det åtminstone några hundra som är olaga hot. Mm. Och de ska naturligtvis utredas då. Och det här är ju inga sådana där... Veckans brott. Sannolikt så har den som knuffat suttit på bänken här, rusat fram och knuffat honom när tåget kommer som vi ser nu med full fart in. 2 timmar efter knuffen så går ett larm om att den har blivit knivskuren i en lägenhet. 2 mord på samma dag. Polisen om hur de löste det gåtfulla dubbelmordet i Högdalen. Är det en seriemördare som härjar på norra Öland? Så pratar alla om hur det här hänger ihop och att det går en mördare lös. Folk fruktar ju för sitt liv. Och så berättar Leif historien om en av landets mest legendomspunna mordligor. Ett i stort sett katastrofalt uselt mordutredande arbete på den svenska landsbygden på 30-talet. Uppgifter helt enkelt som man inte kände till tidigare. Det andra är att man gör omtagning på den tekniska bevisningen med hjälp av ny teknik och så hittar man något som man saknade första gången. Och det tredje, vilket är väldigt sällsynt faktiskt, det är att gärningsmannen erkänner. Mm.
Vilket är, ja, det sista är sällsynt. Men... Ja, och det vanligaste är ju tips då. Ja. Att någon annan har berättat något då. Hur många cold case har man lyckats lösa? Ja, idag så av de där cirka 100 som vi har aktuella utredningssynpunkt, för vi anser att de är arbetsbara, så har man i dagsläget klarat av ett 10-tal. Och det pågår aktivt arbete med ytterligare 10-tal. Så att i slutändan kanske man klarar upp en 20-30. Det är inte så illa. Många av dem är väldigt gamla. Mm. Överst på önskelistan står naturligtvis mordet på statsminister Olof Palme, men det ska vi återkomma till. Det får vi göra om ett par veckor. Ja. Mm. Fredagen den 14 december förra året så brann ett garage ner i Löttorp på norra Öland. När polisen kommer dit så hittar man två döda personer, en kvinna och en man. Och det här är inte första gången det brinner i grannskapet. Sex personer har hittats mördade eller oförklarligt innebrända. Det låter som en skräckfilm, men det här händer på riktigt. Personer omkom i en häftig brand i ett garage på en fastighet på norra Öland. Vi misstänker ett mord, sa han. Polisen befinner sig i en svår situation. I nuläget finns det varken någon misstänkt gärningsman eller ett klarlagt. Ja, visst har vi det. Vi både låser och sätter såna här säkerhetskedjor på dörrarna nu för tiden. Det har vi gjort ut för. En som alla känner sedan igår sitter anhållen misstänkt för att ha mördat ett par i 16 år. Vi fick höra att det var dubbelmord också, då var det ju ändå värre. Den här platten har ett flertal dödsbränder ett rum de senaste åren. Löttorp är en liten by på norra Öland. Alla pratar, man pratar på ICA. Och då börjar man prata om vem man tror att det är. Framförallt nu när den tredje banden hände. Så pratar alla om hur det här hänger ihop och att det går en mördare lös. Folk fruktar ju för sitt liv. Fredagen den 14 december förra året alltså, så fick jag reda på genom en av våra tekniker att det var en brand som pågick uppe på norra Öland i Vedborn. Man har ingen öppen eld i det läget, utan det ryker från det här uthusets norra del. Och jag förstår så tillförs den här branden ytterligare syre och branden tar fart igen och får ett våldsamt förlopp. Under den undersökning som gjordes med tekniker och rättsläkare så kunde man konstatera att inne i det här lite större verkstadsutrymmet så fanns det rester av två stycken kroppar plus resten av en hund och även att de hade utsatts för ett dödligt våld. Det första jag tänkte var att har vi att göra med ett brott så kan det bli bekymmer att hitta bevis. Och ett par, tre dagar senare så kom väl resultatet på obduktionen och då visade det sig att den ena mannen hade slagits ihjäl, troligtvis med en hammare, och kvinnan hade skjutits till döds. Och så hade även hunden hade skjutits till döds. Det fanns ju inga spår på platsen, så att polisen öppnade, benämnde det som ett spaningsmord och började förhöra folk och uppgav då, precis som nu, att det finns inga direkta ledtrådar. Polisen är naturligtvis klar över att det finns tidigare händelser som man har bland annat i pressen förknippat med det här ärendet eller gjort paralleller med. Och att det finns säkert en del ryktesspridning och antagande. Skulle det bli så att vi av olika anledningar får anledning att titta på andra händelser, tidigare händelser av olika slag, så kommer vi naturligtvis göra det. Men det är utredningen som i så fall leder oss dit. Det finns en oro. Sen finns det en direkt rädsla hos folk som känner att de stod nära mördade personer, att de står nära en eventuell gärningsman. De är rädda för sitt eget liv och för sin egen hälsa. Och folk på norra Öland och kanske hela Öland är oroliga för att polisen inte ska lösa det. Att det känns fel att man inte får tag på en seriemördare. Alla som pratar kan ju eventuellt provocera en mördare som finns där. Vi är ju
medvetna naturligtvis om både folks rädsla. Vi är, Han hade gjort sig obekväm. Så att då hade man bestämt sig för att han skulle avhysas från lägenheten. Och han visste att den 2 november när de här morden sker så skulle han flytta ut sina tillhörigheter. Då kom vi till den punkten att nu måste vi höra vad han har att säga om det här. Då startar ju då efterforskning. Var finns han idag? Han satt på någon flyktingförläggning i norra Sverige. Och där satt han och väntade på att bli utvisad. Men vi hävde i alla fall utvisningsbeslutet och såg till att han greps. Han fick nog prata på de första 3 förhören hyfsat oemotsagd. Han berättade inte om han erkände eller förnekade. Så jag formulerade om mina frågor 3-4 gånger. Och fick inget svar av honom. Och då tänkte jag till slut att jag tar fram ett kort på en av killarna som hade blivit mördade. Och frågade på ett enklare sätt, ett mindre juridiskt sätt. Om han hade dödat eller inte dödat Midat som det gäller i det här fallet. Och då sa han att han hade det. Sen hade vi för avsikt att göra en rekonstruktion vid tunnelbanan. Men vid det tillfället så höll det på att gå riktigt illa för oss. Den misstänkte lyckades kränga sig ur handfängsel. Det har jag verkligen inte känts kul. Om vi har en dubbelmördare som flyr från ur våra händer. Och särskilt inte som att det var jag som satt fast i andra handbojen. Jag kan ju bara se att det är hans erkännande som gjorde att det rullade på i rätt riktning. För hade han fortsatt att förneka vad han hade gjort så hade ju inte det här gått i mål den här gången heller. Ja, varför erkände han morden 4 år senare? Ja. Han är djupt troende muslim. Det plågar honom naturligtvis. Och det som plågar honom mest är nog den här historien hemma i bostaden där. Mer än det andra tror jag, när han har blivit nekad tillträde till en gudstjänst. Det är samvetskval alltså? Ja, det tror jag. Ganska. Vad är det som händer med honom då under de här 4 åren? Ja, det där, han kan inte släppa det. Det växer över på honom och blir mer och mer betydelsefullt och så. Nu står han inför en utvisning då i landet och så dyker polisen upp. Och just i det läget så tror jag att han är, det är optimalt så att säga, att höra honom då. Mm. Det ter sig ju inte som ett alldeles fruktansvärt alternativ. Han försöker fly här under vallningen. Hur vanligt är det? Nej, det är inte särskilt vanligt. Det är klara undantag. Och speciellt att man krånglar sig över handbojande. Det skulle sett snyggt ut där. Hans Strindlund som var utredare och hade den andra handbojan kvar på sig. Honom känner jag och han är ju en snäll och hygglig kar, så han ville väl inte dra åt den tillräckligt hårt. Så han fick ju ut näven ur den då. Ja. Men han greps ju ganska omgående så det var inte hela värld. Men att söka upp gamla misstänkta, förhöra dem igen. Ja, borde man göra det oftare i cold case? Ja, det tror jag på. Va? Speciellt om man då med hjälp av ny teknik har fått fram ny bevisning. Eller att om det är, ofta så vet ju någon annan mer än dem hur det här ligger till. Mm. Om någon har sådana har hört av sig. Va? Då finns det alla anledningar att göra det. Och det finns en sån här gammal polisiär trosats. Man säger så här att han finns i utredningen. Va? Och det vill jag skriva under på. Det finns de väldigt ofta. Det innebär inte att man inte gör misstag. Jag brukar säga så här, i ett spaningsmord på varje som är frihetsberövad eller utsatt för mera tunga tvångsmedel. Det går 2 sådana på gärningsmannen ungefär i genomsnitt. Vad är man säger? För att göra omelett måste man knäcka ägg. Va? Mm. Men man ligger sanningen nära. Va? Det är inte alls fel att göra ett omtag i den meningen. Men borde de inte i det här fallet ha sett den här kopplingen redan 2007? Ja, jag vet inte om det är sådär alldeles självklart. Alltså, det är olikheter i modus operandi. Lägenhetsärendet är i någon mening tacksamt. Va?
Det är ju inte alldeles uteslutet att det inte har att göra med den där knuffen i tunnelbanan, för det kan ju vara så mycket, va. Där knuffas ju folk dagligen med varierande resultat, och i det här fallet så dog han, va. Och nu är det så det börjar. Vad brukar då vara avgörande när polisen lyckas lösa cold case? Ja, om man ska rangordna det då, det det första är man får in tips, va? Om olaga hot mot Julia. Men när man fick ta emot anmälan så la man alltså ner den dagen efter utan att berätta det för henne ens. Vad säger du om det här? Nästan alla brott läggs ner. Ja. Det är den absolut vanligaste åtgärden som polisen vidtar. I det här fallet så är det väl så att av de där 2800 mindre trevliga mejlen som hon har fått, så är det åtminstone några hundra som är olaga hot. Va? Mm. Och de ska naturligtvis utredas då, och det här är ju inga såna där nätprofessorer direkt, va, så att som är svåra att spåra, utan det är ju vanliga små nissar som sitter där hemma och hackar på sin dator. Så de skriver till och med under sina egna namn. Ja, det är jätteenkelt att hitta dem. Problemet är ju då att då måste man jobba. För att sätta dit de där kanske 200 som har hotat henne, så får man kanske ägna 3 dagar åt att spåra upp dem och sen hålla förhör med ett urval av de värsta. Och då går det ju en hel vecka utav tid som man då kanske anser att man behöver till annat. Mm-hmm. Ja, innebandy och fysiskt, jag vet inte. Det finns, men allvarligt, Leif. Nej, jag är återkommer till det där ofta. Är det ändå inte så att det är rätt svårt att utreda? Nej, det vill jag nog inte påstå att det är särskilt svårt. Jag vill påstå att det är enkelt på gränsen till självspelande, va? Men det är inte där skon klämmer. Skon klämmer, den klämmer på ett annat ställe. Man skiter i det, va? Man bryr sig inte om det, va? Och detta är mycket sorgsamt. Va? Mm. Något helt annat nu, Leif. Mm. Nämligen något så ovanligt som ett cold case som polisen lyckades lösa. Det tog i och för sig sin tid. Det var vintern 2007. Polisen stod inför 2 mystiska mord i Högdalen. Hur hängde de här ihop och vem var mördaren? Brottet inträffade ju den 2 november 2007, och det är en fredag eftermiddag då. Så larmas polisen till den här tunnelbanestationen, som då är Högdalens tunnelbanestation, av att någon hade då ramlat, jag tror till och med man sa framför tåget, men det visade sig så var det inte riktigt. Malik, så har den som knuffas suttit på bänken här och rusat fram och knuffat honom när tåget kommer, som vi ser nu, med full fart in. De tunnelbanetåg som fanns 2007 var det öppningar mellan vagnarna, så att han kom en bit in så här. Och det gjorde att han fick en whiplash-skada gånger 100. Rotationen på underkroppen blev våldsam. Och det sägs att huvudet väger en femtedel av kroppsvikten. Det stod still, så att han vred egentligen nacken av sig, kan man säga, omedelbart. Vid den tiden, alltså 2007, så hade man fått bygga ut det här med kameror på olika perronger. Och hit hade man inte hunnit. Så att det fanns ingen film överhuvudtaget. Av de vittnesuppgifter som gick att få fram, plockade vi fram 4-5 vittnesmål som bör ha sett den här tydligast. 30-årsåldern. Invandrare, kille, lite spensligt byggd, grå jacka med huva. Det är i princip det vi får. Efter att Mohammed har blivit knuffad framför tåget så går gärningsmannen, eller springer, i perrongens riktning norrut. Och man ser också hur gärningsmannen hoppar ner på spåret och hoppar över ett stängsel som ligger på vänster sida av spår av rälsen. 2 timmar efter knuffen så går ett larm om att den har blivit knivskuren i en lägenhet på Sjöbokarnsvägen. Då åker polis dit och finner offer nummer 2. SOS
SE2 inträffat. Jag behöver en snabbt ambulans. Vi är panik då. Jag kommer hem, alltså han är skadad. På golvet. Ja. Är han vaken och kom? Nej, han är inte vaken. Han är död. Kan du gå fram till den här mannen? Vad heter han? En knivdödad person har hittat i den här fastigheten som ligger bakom 400 meter ifrån Högdalens tunnelbanestation. Så ligger det en person som har fått ett oerhört djupt knivhugg i hjärttrakten. Och det fanns intorkat blod runt kroppen som tyder på att mordet har skett kanske 2 timmar innan. Veckans brott. Sannolikt så har den som knuffas suttit på bänken här, rusat fram och knuffat honom när tåget kommer, som vi ser nu, med full fart in. 2 timmar efter knuffen så går ett larm om att den har blivit knivskuren i en lägenhet. 2 mord på samma dag. Polisen om hur de löste det gåtfulla dubbelmordet i Högdalen. Är det en seriemördare som härjar på norra Öland? Så pratar alla om hur det här hänger ihop. Och att det går en mördare. Folk fruktar ju för sitt liv. Och så berättar Leif historien om en av landets mest legendomspunna mordligor. Ett i stort sett katastrofalt uselt mordutredande arbete på den svenska landsbygden på 30-talet. Och hjärtligt välkomna till veckans brott. Hur har veckan varit? Jo, den har varit bra. Fast igår så råkade jag i grubblerier med anledning om att påven har avgått. Ja. Det är ju 521 år sedan det hände förra gången. Och man undrar då naturligtvis, alla sådana där sällsynta händelser bekymrar mig. Och du funderar på om det ligger ett brott bakom alltså? Nej, det tror jag faktiskt inte. Men kan det vara så att man har kommit till insikt om att åldern kanske har en viss samband med förmågan. Ja. Till exempel att leda då i en religiös mening 1 miljard av jordens befolkning. Han har kommit till någon sorts insikt, menar du? Ja, det kan ju vara. Det är den positiva förklaringen. Den andra är naturligtvis din då, att han skulle vara inblandad i något. Ja. Mm. Det tror jag mindre på faktiskt. Jag föredrar att tro att han har kommit till insikt om att så. Vet du, jag har faktiskt grubblat på en annan sak. Mm, du som sticker ut hakan så ofta, får du ta emot mycket näthat? Ja, jag brukar inte leta efter sånt. Men jag har fått många hot genom åren. Jag har fått. Jaså? Ja, även blivit slagen på käften vid, jag tror det är 3 eller 4 tillfällen då det inte har berott på mig själv utan bara så att säga betingat av min yrkesverksamhet. Mm. Det är ju alltså olaga hot och sånt där, det får kommit att explodera när folk får telefoner. Mm. Det är ju det vanliga hotet att de ringer och väser. Och nu har de fått datorer då som de kan dölja sig bakom och då blir det nästa sån där explosion. Man kan ändå säga då att professorn har kommit ganska lindrigt undan om man jämför med 21-åriga Julia som Uppdrag granskning berättade om förra veckan. Hon polisanmälde de hot hon fick efter att hon gjort ett inlägg på en Facebook-sida. Människor vill slå och kränka Julia, spotta henne i ansiktet och de uppmanar henne att ta livet av sig. Hon ska våldtas, stenas, hängas och dränkas. Av alla de här så kanske det finns en som menar allvar. Det vet man inte. Och det är väl det som är läskigt. Vem av de här är på allvar? Är det någon? Det finns kanske någon. Så det är väl det som är lite jobbigt. Utredningen lades ner redan dagen efter anmälan. Vi kan inte se att polisen gjort en enda åtgärd förutom att ta emot anmälan och lägga ner. Inget förhör, inga telefonsamtal, ingenting. Polisen har inte ens informerat Julia om sitt beslut. Det visar sig att polisen enbart tittat på ett eventuellt förtal mot Julia. Och eftersom förtal normalt inte faller under så kallat allmänt åtal och därför inte utreds av polis och åklagare
så inleds inte ens en förundersökning. Men polisen medger nu att de borde ha reagerat på hoten direkt. Olaga hot ska nämligen polisen utreda. Redan i anmälan så finns det ju en omnämnt då en kommentar som lyder så här: nu tänker jag våldta dig och be henne som Maurits trycka en tröja med mitt ansikte på. Ja, och det är precis exakt som du säger där. Det finns en antydan om här någon form av hot. Hon skriver också i sin anmälan att hon kände sig lite rädd, vilket ytterligare ett rekvisit för just det brottet. Så det är alldeles riktigt. Det är väl det som jag känner spontant, att ta beslut om att inte inleda förundersökning mot förtalet. Ja, det är en sak, för det har ju sin prövning. Det man däremot skulle kanske ha gjort i det här fallet, kika, fanns det några andra brott i det här, och därav grotta närmare. Och det tycker jag också är alldeles rätt. Så att där har vi gjort fel och göra om och göra rätt. Det är väl så man ska tolka det. Ja, polisen har nu inlett en förundersökning. Polisen kommer in i porten och tar hissen upp, så ser man att någon har skrivit texten stab i tusch på hissväggen. Man kan ju ana att det kan vara gärningsmannen som har gjort det. Så ser de offret ligga på golvet, men han har inte kniven kvar i kroppen, och den har han förmodligen dragit ur själv. Och innan han förlorar medvetandet så har han dragit ur kniven och slängt den framför sig på bordet. Och det är en kniv som finns i lägenheten som är ungefär 40 cm lång. Som då gärningsmannen tar ur ett vitrinskåp, får vi veta sen, i utredningen 2011. Offret är att han sitter vid sina sista sekunder i sitt liv vid en dator med hörlurar. Han var ju faktiskt ett ganska lätt byte att överraska också. Så att vi kan ju se att så här kom knivhugget från den sidan och rakt in. Och han har överhuvudtaget inte försöka att kunna värja sig på något sätt. Då. Och då blev det så att säga bara 6 stycken bor i lägenheten, en är död, det är 5 stycken kvar. Personen som bodde i lägenheten blev gripna under en 4-5 dagar, som direkt eller indirekt var inblandad i det här mordet. Och det skedde då en utredning intensivt förstås under de här dagarna för att kunna klara ut deras roll i det här. Och då visade det sig att även den här personen som sedan döms för de här två dubbelmorden. Han blev också gripen och satt faktiskt anhållen i några dagar. Men utan att man kunde få ett genombrott. 2007 tror jag att man inte kom längre. Och sen har ju polisdistrikten en press på sig att avsluta ärenden, därför att brottsligheten upphör ju inte för att det kommer in ett mord. Ja, Leif, det första mordet sker alltså vid tunnelbanan 2:20, och sen det andra mordet i lägenheten, det är bara några 100 meter därifrån, någon timme senare. Ja, just det, någon gång vid 3, före 3. Han går, enligt vad han själv säger, så går han ju direkt från tunnelbanan hem till den här bostaden där han bor tillsammans med 5 andra. Mm. Som den dagen avser att vräka honom för att de tycker han är så jobbig. Och då är det en av dem som sitter där, och då hugger han ihjäl honom. Varför kopplar inte polisen ihop det här 2007? Ja, det är inte så alldeles givet att man ska göra det. Va? För att det är olika modus operandi och det är 2 olika utredningar. För det där lägenhetsmordet blir han ju misstänkt ganska omgående. Va? Och där sitter han ju. Va? Men sen är det högst oklart. Man hittar ingen koppling till det första offret. Det hittar man först senare. Mm. Och det visar sig då. Den består i att offer nummer 1 är en person som jobbar på den muslimska församlingen som vaktmästare. Och han har vid något tillfälle så har han då nekat gärningsmannen tillträde till en gudstjänst för att han har kommit för sent. Han är djupt religiös, han känner sig mycket kränkt. Offer nummer 2 är en som han delar bostad med. Och där är man allmänt i luven på varandra. Det är de andra 5 mot den här då, gärningsmannen. Och den kopplingen missar man. Men sen när man tar om ärendet 4 år senare,
då hittar man den här kopplingen. Mm. Ja, för då som sagt, då har polisen koll på kopplingen. Nu är det 2011, men då behöver man ett erkännande för att lösa det här dubbelmordet. När jag bara tittar på det här så dels så finns det ju kanske ingen anledning att utreda det här som ett cold case eller som ett kallt fall och göra precis samma strategi som man gjorde när det här var ett färskmord. Så jag sökte ju ett annan infallsvinkel på den utredning som sker nu 2011. Alltså det var så uppenbart att det borde inte vara två olika mördare. Utan vi trodde nog rätt så snart att det handlade om en person. När vi lägger ihop den här bilden då, så framkommer det ju att det är en person bland de här sex som egentligen alla hade problem med. Han hade inte skött sig. Han hade liksom stört dem på nätterna för han hade suttit uppe. Och så hade han inte betalt hyran, så att